det kan vara svårt att sätta av tillräckliga buffertar och resurser för att skapa det egna kapital som behövs för att göra investeringar framöver. För att kunna växa och utveckla sin verksamhet så behöver företagen finansiering. Men vartannat småföretag upplever att det är svårt att få finansiering. Och mer än 10% av företagen använder inte löpande intäkter eller eget kapital för att finansiera den löpande verksamheten. I det här avsnittet går vi igenom hur svenska småföretag kan möta utmaningen med finansiering av sin verksamhet. Men den mest grundläggande utmaningen i allt företagande, det är ju egentligen hur man skapar lönsamhet. Lönsamheten, vinsten brukar man prata om, den behövs ju för att göra investeringar, återinvestera i företaget och satsa framöver. Småföretagen står för 4 av 5 nya jobb i Sverige. För att svensk ekonomi ska må bra är det avgörande att företagen lyckas finansiera sin tillväxt. Det vi ser är friskare och starkare bolag. Vi ser att bolagen kan lägga tid på sin kärnverksamhet och det som de är bra på. Och vi ser bolag som får ett jämnare kassaflöde och det gör att de kan fortsätta växa. De kan anställa ny personal, de kan göra större ordrar och större inköp exempelvis. Småföretag vill och behöver kunna fokusera på sin kärnverksamhet. Men många företagare upplever att de största hindren med att fokusera på sin kärnverksamhet är hanteringen av ekonomin och administrationen. De största utmaningarna för många små företag det är att administrera och hantera den totala regelbördan som alla företag måste förhålla sig till. För små företag är det här en relativt sett stor kostnad. Ja, förra året så gjorde Näringslivets regelnämnd en undersökning som visar att 32% av företagen tycker att det har blivit krångligare att administrera statliga regler och administration. Om vi omsätter det här i tid och resurserna som krävs för att hantera regleringen så ser vi att den svenska regelbördan ökar med motsvarande storleksordningen 1,6 miljarder om året. Det är viktigt att man är tydlig om vad pengarna ska finansiera för någonting. Att man har en plan och en budget för hur återbetalningen ska ske. Men också att man visar en plan på vart bolaget är på väg i sin tillväxtresa. De merparten av vår tillväxt finns i e-handeln så säljer vi fortfarande väldigt mycket till storkök, restaurang och butik. Där är utmaningen att vi betalar våra leverantörer långt innan vi får betalt från våra kunder. Och då har att kunna använda fakturabelåning varit ett sätt att korta betaltiden avsevärt. Den digitala nischbanken Collector specialiserar sig på att ta fram kundanpassade lösningar som främjar lönsam tillväxt och erbjuder en rad olika finansieringsalternativ. Bland annat order, lager och fakturafinansiering. De alternativ som finns för företag att finansiera sin tillväxt är olika. Men här skulle jag vilja trycka på vikten av att använda sina löpande intäkter som finansiering. Och då menar jag fakturafinansiering som ger bolaget likviditet utan egentligen ökad skuldsättning. För oss är det viktigt att ha en bank som förstår hur finansieringsbehovet ser ut för ett litet företag på tillväxt så att vi kan fokusera på att utveckla verksamheten.